Hallå där och mycket välkomna till Tibble simhall i Täby strax norr om Stockholm. Och det är här som Sara Sjöström alldeles strax ska försöka fixa 17 simmärken på 17 minuter. Nu är det igång! Kom igen nu då! Måns. Han får lära sig som simkurs att det är bättre att skrika när hon är ovanför vattnet. Ja, han skrek då under vattnet. Ja. Nu kommer bomben, den är bekant för de flesta. Ja. Så det är många som blir förbaskade ja, på den här vid swimmingpoolen. Ja, men det var en klen bomb den. Ja, den var väldigt klen. Nu ska vi ha en räk. Så här ser en räka ut. Ja, en fryst. Ja, en fryst räka. Du tittar på hennes teknik i vattnet, vad ser du då? Jag ser ett underbart fint frisim på väldigt låg hastighet. Jag kommer ihåg den här slovenen Martin Stred som simmade ut för Amazonfloden över 500 mil. Hur han nu vågar överhuvudtaget med ormar och pirajer och alla möjliga djur. Och han fick ju frågan när han kom i mål sen. Hur fixar du det här? Var du aldrig rädd någon gång? Nej, de såg mig som sin lik ungefär var hans svar. Nu är vi inne på Baddare Grön. Ja, sista momentet. Finalen. Klockan är finalen. På 16:15. Hur det här än går så kommer vi att få se ett nytt världsrekord.